Hejsan flickor och gossar. Här kommer en liten lektion i melodin Jag såg mamma kyssa tomten, ja. Låten går som du ser i bifogat dokument i G, Gustav. Kompet lyder så här. På taktslaget slår jag över bassträngarna. Pang! Med pekfingret. Följs upp av två slag på diskantsträngarna. Ner, upp. Gör jag det långsamt. Gör jag det lite fortare. Det där är inte så svårt, det fixar ju du. Dessutom kommer du att få träna på ett B-moll. Det är bra att öva på barréer. B-moll, barré, ackord. Tjusigt så. Men nu kör vi låten. Jag såg mamma kyssa tomten, ja. Och tänk om våran pappa kommit då. Jag gömt mig i en vrå för att kika lite på ett konstigt stort paket som någon av oss skulle få. Och då fick tomten mammas klapp och kyss. Och sedan sa hon, åh vad du är bra. Nej, ingen ser att det är du, men jag såg att det var tomten mamma kysste i vår kväll. Det där fixar ju du. Lycka till!